Okej! Välkomna ska ni vara till mitt helt nya, helt egna ritprogram Rita med Alex. Alltså jag är så pepp och pirrig och nervös. Det här har varit efterlängtat att jag får ha ett ritprogram här på YouTube. Och jag hoppas att det får bli jättemånga avsnitt under lång, lång, lång tid också. Och känn nu att det här inte bara är mitt program, utan att det här också är ert program. Att ni får tycka till, att ni får berätta vad jag ska rita, hur det ska gå till, hur programmet ska se ut och sådär. Så att vi liksom tillsammans bygger det här programmet så att det blir bättre och bättre och bättre hela tiden. Jag tänker att det roligaste är om idéerna jag ska rita kommer ifrån er. Så tipsa mig, det kan ju vara här i kommentarerna på YouTube, om vad jag ska rita för saker, så väljer jag ut idéer, ritar det och sen så postar jag teckningen till dig som gav mig idén. Kul va? Så man kan liksom vinna bilden. Du får ju göra som du vill, antingen så har du det här programmet typ i bakgrunden när du gör någonting helt annat. Men allra skönast är nog om du ritar tillsammans med mig, tror jag. Så ta fram papper och penna, sätt dig skönt. Kanske ha lite musik. Och så ritar vi ihop, helt enkelt. Bra va? Dagens idé kommer från Olivia Bergman 19 som önskar att jag skulle rita en panda som åker skateboard och som äter glass samtidigt. Olivia, självklart ska vi rita det här. Så jag har lagt fram allting. Jag kör alltid dubbla papper förresten. Så här, titta. För att tuschpennor har ju en tendens att vara lite blött så att det inte läcker igenom och kladdar på bordet. Så kör dubbla papper du också. Och sen har jag alltid mitt vattenglas här. Bra tips. Ja men okej, är ni redo? Jag med. Då kör vi igång. Jag brukar alltid skissa lite löst med blyerts så att jag vet hur stort allt ska vara och vart allt ska vara någonstans. Så jag gör det. Skateboard, den kan ju få vara typ där. Så har jag skapat en sån hjul också. Panda, ska vi tänka en pandakropp. Panda huvud. Nästan som en snögubbe nu ju. Panda snögubbe. Öron. Hjälm. En panda som åker skateboard ska nog absolut ha en hjälm på sig, tänker jag. Armar. Den får ju sträcka ut armarna rakt ut, tänker jag. Den är ju så glad här nu, tänker jag. Så att det blir så här. Äta glass skulle ni göra. Så då gör jag så här, jag ritar en arm och sen ritar jag en glass ovanpå så här. Då ska vi sätta dit den ordentligt sen. Ja, det är glassstruten i alla fall. Och jag tänker att den sitter ner på skateboarden, på rumpan, så den har liksom fötterna framåt så här. Ja, typ så. Och sen skateramp. Och då brukar jag göra så här. Jag bestämmer först vart den ska vara. Typ så. Sen gör jag som ett stort U. Alltså ni vet, själva rampen så här. Där. Och vill man så blir det ganska snyggt om man gör en 3D-effekt här. Och gör sträck neråt så här först. Och sen gör man ett likadant U mellan de nya strecken, så här. Ser ni? Det här kommer bli jättenice sen när vi har färglagt allting. En panda har ju lite så här ledsna ögon. Såna här vinklar. Som jordnötter typ. Jordnötsögon. Lite så här. Thank you.
Men nu har vi en bra grund. Nu ska vi ska inte rita klart bilden med blyerts. Det viktiga är att vi bara vet vart vi ska sätta allting någonstans. Ja, jag är jättetaggad. Är ni också det? Jag är helt pirrig. Vattenpaus. Dags för tusch. Eller vänta, jag ska göra om det. Dags för tusch. Öronen börjar vi med. Så här. Gör lite såna pälstaggar. Det är alltid snyggt. Så. Och hjälmen, den går ju liksom bakom öronen. Så här tänker jag. Och sen gör jag streck på de här framsidan av öronen. Så är det som att öronen sticker ut ur hjälmen. Den liksom har hål, hjälmhål för sina pandaöron. Huvudet fortsätter så här. Vi kan göra ögonformerna. Jordnötterna, ni kommer ihåg. Den här skulle man ju typ bara kunna göra som en sån snögubbekropp. Man kan ha lite såna pälstaggar här på sidorna så blir det extra snyggt. Armarna då? Jag tänker lite samma med de här pälstaggarna. Alltså pandor har ju enormt mycket päls. Oj, vilken konstig, vilken klo. Ja, nu blev det lite småkonstigt där. Men vet ni vad? När man ritar, då gör man fel typ hela tiden. Och det gör ingenting. Visst är det skönt? Det behöver inte bli perfekt. Så länge man har mysigt bara, så är det hur bra som helst. Så det ska jag försöka komma ihåg och påminna både er och mig själv. När det blir fel, så gör det ingenting. Man blir bara bättre och bättre hela tiden. Men fel kommer man ju alltid hålla på att göra när man ritar. Ja men precis, kolla, nu kommer vi till glassen här. Då gör jag så här. Jag lägger som en liten tumme där över glassen. Och sen gör jag glasstruten. Fast jag lämnar rum för lite fingrar. Alltså typ sådär. Så nu håller den ju om själva struten. Ja, fötterna. Ja men den sitter ju på rumpan, då ska fötterna få vara framåt så här. Så här någonting då. Jag tänker även här att man gör lite såna pälstaggar här. Ja, och så själva rumpan här. Boink. Mm. På pandors, många andra djur också, på deras fötter, på undersidan av fötterna, då har de ju trampdynor. Ni vet säkert vad jag menar. Då är jag som kuddar. Så här. Och så kan jag få en, två, tre. Ja, vi kör fyra. Fyra. Dynor. Så en stor kudde här längst ner i hälen. Och sen en, två, tre, fyra. Typ som pyramider eller trianglar. Gullig va? Det är ju så här att pandor har ju nästan som kläder på sig. Alltså det är som att de har satt på sig en svart tröja. Så de är ju svarta om armarna och lite av bröstet. Alltså som att de har en för liten tröja på sig. Och så har de som byxor ju, alltså svarta byxor. Så här blir det då. Vi kommer att börja göra svart typ så här. Där kommer den vara svart. Bra, vad gör vi hennes? Vi kan göra ögon då. Då så gör jag stora ögon i de här jordnötterna. Så. Ja, vi låter det vara där sen, vi återkommer. Nos. Enklast är bara att göra en triangel faktiskt.
Den är ganska så platt. Sådär. Och så en glad mun. Den måste ju kunna äta sin glass. Så den är glad. Ja, oh, titta vad glad. Den är ju nöjd såklart. Den åker ju både skateboard och får äta glass. Då gör vi skateboarden då. Då gör jag så här. Jag gör den här formen som vi gjorde. Så. Antingen så gör man bara som gjorde nu. Eller så gör man den i 3D. Med lite djup. Lite svårare. Men det är kul att öva på det. Då gör man en till linje så här. Det är någonting. Typ. Sen kan man göra en kant. Ytterligare en linje. Men bara lite så här. Lite hitåt. Under här. Tunt. Där. Och så hjul. Och skateboardhjul. De har ju en liten cirkel inuti sig. Så här också ju. Brukar ni skata? Alltså det är ju kul, men jag tycker att det är väldigt svårt. Och håll med om att man gör illa sig typ hela tiden. Så man får ha skydd. Inlines däremot, det brukar jag åka. Det älskar jag. Åh, det är så somrigt. Okej, men rampen då? Nu är det egentligen bara för oss att fylla i det vi gjorde med blyertspennan här faktiskt. Kul att ni fick en ljudeffekt där. Så här. Åh, jo. Nice. Om vi ska ta ögonen på pandan då. Då tar jag en lite smalare penna. Vi gör... ögon i ögat så här. Alltså man vill ha vitt runt omkring nu. För vi ska ju fylla den här med helt svart sen. Så då kommer vi behöva den här vita. Och så gör jag ett stort blänk här. Det är det som jag tycker gör ögon väldigt fina. Lite manga stil. Fyller i med svart så här. Där, precis. Och sen så kan vi fylla i svart i jordnöten. Alltså förlåt pandan, jag kallar dina ögon för jordnöt, jag vet. Där, ni förstod vad jag menade. Ja, men okej, nu har vi ju fyllt i alla linjer ordentligt, så nu kan vi faktiskt ta och sudda blyertsstrecken. När jag suddar så håller jag ett ordentligt grepp så här om pappret och suddar i cirklar, löst. För suddar man för hårt så är risken att man liksom knögglar pappret, och det vill vi inte. Har ni hört talas om substantiv och verb? Det här kommer ni få lära er i skolan på svenskan, om ni inte redan har gjort det. Men den här idén, att en panda skulle åka skateboard och äta glass, är faktiskt både substantiv och verb. Så ni kan ju imponera på eran vuxen genom att kunna det här. Ni kan säga det till dem att nu har ni lärt er det här. Substantiv, det är saker man kan ta på. Alltså panda till exempel, eller sudd. Och verb är sånt man gör. Alltså åker skateboard, äter glass eller suddar. Substantiv, verb. Mm. Kan ni imponera på er vuxen där hemma? Så, ska bara ta bort suddgojs. Ja, men dags att färglägga.
Alltså pandan är ju svart och vit, så det kommer ju bli rätt mycket sånt nu här i början i alla fall. Jag börjar med örnen. Men vill ni veta en rolig sak? Jag har en kompis som heter Ali. Han har jobbat som pandaskötare utomlands. Visst är det sjukt? Det är ju lite overkligt att han har gjort det. Han berättade att pandor, de föds inte svarta och vita. De föds rosa. Visst är det knäppt? Pandabebisar är alltså helt rosa. Och så blir de vita och svarta sen. Nosen, jag sparar lite vitt här längst upp så att det liksom blänker lite fint. För att djurnosar är ju oftast lite så blöta och blänker. Så fäller vi själva tröjan, ni vet, pandatröjan. Snyggt. Fötterna. Det är någonting. Och ni vet ju, går det för fort i mitt program här, då är det bara att ni pausar. Då ska vi färglägga skateboarden. Ta en mörkblå färg här. Den ytan som är längst upp på en skateboard här, alltså det som jag färglägger just nu, det heter grip. Alltså engelska för grepp, för det är ju superbra grepp. Den brukar ju oftast vara svart, men nu blir den blå. Det är det senaste modet i panda skate-världen, kan man ju säga. Där. Röda däck. Okej, bra. Glassen och hjälmen måste vi. Hjälmen brukar ha hål i sig. Vi gör hål här uppe. På sidorna. Det kan bli snyggt. Där. Nu ska du få en röd hjälm. Vi gör så här. Vi tar svart och så gör vi som en... Så. Använd svart för att göra en tunga. Ah, det är så gulligt. Och vet ni vad? Trampdynorna. De brukar vara rosa ju. På djur. Det kanske är... Där som pandans bebisfärg har tagit vägen. De var ju rosa, sa vi ju. Det kanske liksom ramlar ner i fötterna på dem. Så all färg försvinner. Och då blir de ju svartvita. Och då är det ingen färg kvar i kroppen. Ah! Vi kläckte det. Pandamysteriet. Glassen. Eftersom det är en strut så brukar jag ta en smal penna och göra såna här streck. Först åt ena sidan och sen åt andra sidan, så att det är som en kors eller kryss. Så. Och sen gör jag oftast en glass så här, som ni vet, bajs emojin. Så. Så ska vi hitta på någon smak till den där. Det kan ju vara en rosa smak där också. Det kan ju vara typ jordgubb är ju en klassiker. Där.
struten är ju typ beige, gul eller något sånt där. När min lilla son Hiro förra sommaren när han inte var så stor, då ville han äta glass och då ville han ha en sån här strut och så sa han jag vill ha gul glass. Då trodde jag, ah, bananglass. Och så gav jag den till han och så började han gråta. Nej! Och sen fattade jag, ah, du menar det är den här liksom struten av våfflan. Det var den han ville ha. Och det var den han kallade för gul glass. Men nu vet jag. Okej, okay, då har vi bara massa bakgrund kvar. Himmel och rampen. Så jag sätter mig och färglägger här en stund. Gör det ni också. Färdig! En panda som åker skateboard och äter glass. Voila! Det blev ju bra ju. Jag är nöjd. Hoppas att ni också blev det. Både med min och med era egna teckningar. Nu har vi ett viktigt steg kvar. När man har gjort ett konstverk, då ska man signera den. Och då gör vi det här nere i hörnet. Då skriver man sin autograf. Så jag skriver min och ni skriver eran. Då får ni öva på eran autograf. Det är typ ert namn, fast kanske lite på ett roligare sätt. Lite så här. Ja. Bra, då har vi signerat den. Ja, vad roligt. Nu är vi igång. Rita med Alex. Första avsnittet och det kan ju bli hur många avsnitt som helst. Hoppas jag. Olivia, tack för din idé. Och den här pandan är till dig. Jag kommer att posta den till dig. Varsågod. Okej, vänner. Skriv i kommentarerna. Vad tycker ni att jag ska rita härnäst? Eller kanske, hur kan jag göra programmet ännu bättre? Vad önskar ni mer av? Så ses vi snart, helt enkelt. Jag kan inte vänta. Okej, ha det världsbäst.